Hej, mitt namn är Sandra Stendahl och ni jobbar som butikschef här på Hemköp Jakobsberg. Nu är det äntligen dags för oss att slå upp portarna för vår nya Hemköpsbutik här i Jakobsberg centrum. Här i hjärtat utav vår butik, varmt välkomna in och kolla in våra nya delikatessdisk. En nyhet i vår nya butik är vår fantastiska varmmatsbuffé.